Hej på er igen. En veckas tävlingsuppehåll på Bergsåker i förra fredagen. Och ja, det gick ju det också. Man fick slita sig igenom Skavlan och en del andra kulturella programmen. Det kan ju vara bra att ladda batterierna också. Så nu har vi V65 igen och ja, ett par tre riktigt fina lopp inom kupongen. Och vi börjar med att singelsträcka i avdelning 1, nummer 5, Le Mapt. Var ju med på V75 vår första tävlingsdag i januari här, och Robban Berg hade ju åttonde spår med honom, och ja, tyvärr så blev det ju en sån där resa som blev egentligen helt omöjlig. Varvet kvar så provade han framåt, och då svarade ju Hasse Berg, hans bror, och körde fram till utvändigt ledaren, och ja, det var ingenting att göra för Robban. Han harvade där hela vägen. Kom ner utvändigt någonstans 300-400 meter kvar. Han är ju heroisk. Helt fantastisk in i mål som fyra. Eller som sexa. Och det var ju det loppet som LSV Phil vann. Så att man får väl bara konstatera att Le Mapt, om det inte strular nu. Nu är det 2-6 och ja, jag vet inte om jag sett Robban sötte fast någon gång. Det har han väl naturligtvis gjort. Men han brukar ha lite klart för sig. Det är en ganska bra läge åt honom också. För det är dessutom springband på follan bakom. Så att han lär nog låta de här damma iväg, de som är bredvid. Och sen så har han slagläge. En bra singelsträck tycker jag i alla fall. I den andra avdelningen så tycker jag att det är riktigt svårt kallblodslopp. Men vi har lite bilder på ett Modbrun som var med på Bergsåker i mitten på december. Då vann Solbellman. Men vi visar lite bilder på Modbrun 1300 meter, ja, 1200 meter från mål. Då hade han galopperat 1600 meter kvar. Var lite... Ja, jag vet inte vad han felar, men sen har vi ungefär 25,5 på honom i ett varv. Nästa gång vi kommer in efter den där sekvensen 1300-1200 kvar, så är han ju med dem i mål och blir sexa, men han var diskad för galoppen, så att det var ingenting att säga. Det är alltså Bosse Langen så åt mig när jag pratade med honom i veckan här, att han var säker på att han hade varit mycket nära Solbellman, även om han kanske inte hade slagit den. Men här har han ett perfekt läge, och jag tycker han brukar vara bra efter vila. Tycker att det är ett bra läge åt honom. 5 Alporis är ju ganska ärlig och rejäl ända tills det är 50 meter från mål. Och då får ni bilder på här. När han startade på Bergsåker senast. Då vann ju Götz Söjbekärna efter Erik Radesson hade en galopp med henne tidigt. Men han går ju riktigt bra. Men det känns ju som att han gärna vill ha någon lite sällskap. Och kanske någon som är en halv längd före också in i mål. Men han visar form också gången före. Det gick han en 28-tid på ett kort lopp. Och Janne Norberg passar utmärkt på honom. Och ja, det går väl alltid någon gång som de vinner lopp, de där hästarna som man tycker har lite svårt att göra det. Ursäkta mig. 7 Beljogötten blir mitt tredje streck i det här loppet. Honom har vi inga bilder på. Men jag rekommenderar att gå in och titta på V75 på Årgäng i somras. I mitten på juli var det. Och tung bana tyckte vi i alla fall. Höstbro Fredrik blev tvåa. Beljogötten blåste till de sista 150 med Björn Goop i sulken. Det här är en liten knepig häst. Men han har hamnat hos Ragnar Dahlberg här uppe i Sundsvall på grund av att Skånefaxen som han har och äger och tränar har hamnat. Det är samma uppfödare till de hästarna, och därför så tyckte ägarinnan att de skulle kunna skicka upp den här och prova. Han hade gått ett jobb på 33, 29 ett varv och 26 sista 500. Lysande tyckte Ragnar som har kört en hel del hästar hos Thomas Larsson, Karli Max med flera, och det här var mycket, mycket snabbare häst, men det är ju William som är lite intressant. Det var ju en konstig säsong för Beljogötten också. Någon gång tidigt i vintras så blev han, i vintern 2012, så blev ju Åsbjörn Tengsarid fälld för doping med honom. Och efter det så vann han V75 på sommaren. Och kanske han vinner på fredag kväll också. I alla fall en kapabel häst är det fartmässigt. Sen 10 Ulf, så sprassar vi lite bilder på ifrån sista långsidan. Han galopperade direkt för Björn Goop på Gävle senast, och det verkar ju som han inte riktigt trivs med hakar. Sen i sista kurvan där på Gävle så är han ju med ut i banan, men det hackar ju lite grann, måste man väl tillstå ändå på något vis. Jag tycker ändå att han kunde ha varit en bit upp, även om de här snabbloppshästarna som han hade felat bort sig mot har han ju inte slagit. Men ja, jag håller honom för klar första hästen då för mig. Jag tror att Robban kan vinna det här loppet om han bara kör sista 400-500. Men det är den här Beljogötten som jag tror är snabbaste hästen, men det ska han komma till. Och det vill jag säga, att så mycket mediokra, enkla hästar som han har kört Rane, så tror jag faktiskt att han i det här läget är den som är mest kompetent att köra på smyg. För han har smyg med sina. Ragnar Dahlberg har inte haft så många dyra hästar. Han har Star of the Vine, tror jag, som han köpte för 80 någon gång. Men då fick ju hon någon fel i fjol. Men hon var bra. Men jag hoppas att han har inte tur, Ragnar, med den här.
Vi går till V65-3, återigen en spik med nummer 5, och då tar vi till 5 Speedy Goldina. Två starter på Solvalla, båda med fina lopp och har fått stryk av bra hästar. Starten på Bergsåker i mitten på december, veckan före jul, då tycker jag hästen var riktigt positiv. Hade den haft ett tävlingsuppehåll på ett par månader, gick ett bra lopp då och utmanade faktiskt de två som ledde loppet in på upplopp. Och jag som inte hade med henne då var lite orolig, men hon gick bra och sen har hon fortsatt form enligt Peter Smeds. Hon är ju ganska startsnabb och jag kan inte tänka mig att det är någon som kan svara ut den. Och sen ska det vara bra chans, även om det finns några kanske som har lite uppåtgående form. Jag tänker både på 12 Taurus och även nummer 1 Commission som är ganska duglig. Men han felade direkt upp i Umeå senast efter bilen. Och, ja, jag tror inte att han är mogen att svara ut den här i alla fall. V65-4, 5 hästar, ett riktigt svårt lopp. Och jag har bilder på flera av dem, kanske inte så långa sekvenser. Men vi tittar på 7 Cornell Koger som... Både Ove A. Lindqvist och Daniel Wickber och John Östman som har varit inblandade i hästen, Daniel tränaren. Alla tre säger att det är ett tigerhjärta i den här lilla mären. Hon har ingenting gratis, bara små grejer som hon sliter med, slås och så. Men när hon vann på Bergsåker där så krigade hon ner en stallkamrat som i och för sig gav sig lite grann. Men hon var tuff då. Gjort bra lopp efter det också. Senast så gick hon bra till slut i Östersund och Östman tyckte absolut att det var en märg som man skulle ha med i det loppet. Sen tar jag med nummer 10, Ancient Dream. Vinner lopp på Bergsåker som vi har bilder på i slutet på december månader. Och gör väl ett hyggligt intryck. Jag tyckte inte det var något strålande, men hon var ju med senast också. Det gick hon faktiskt bättre. Då spettade han på redan på sista långsidan Mikael Melander. Hon blev tung till slut i ett mycket mer kvalificerat gäng än det hon möter nu på fredag kväll. Tycker att Ancient Dream naturligtvis måste beaktas med chanser i loppet. 12 Emil Friman har både vi och Anders Wallin pratat gott om. Vi har ju bilden upp från Östersund näst senast. De var ju med och fick stryka Myrna Minkoff i ett dagens rättlopp som hon kom ganska bra på det, men hon forceras fram utav Ulf Olsson och ja, jag tyckte väl att hon var riktigt heroisk då. Sämre senast, men man rapporterar att hon hade fått lite snällt mellan starterna. Nu har hon väl inget lysande läge, men jag tror nog att hon ifrån ett femte spår på tillägg kan få en bra rygg att gå på. Det har ju varit lite halvoffensiva upplägg de här starterna som har varit. Sen tar vi med nummer 13, Hot Chick, som vann senast hemma uppe Östersund där för Jan-Olof Johansson. Då vann hon faktiskt från utvändigt ledaren och bara gått framåt. Starten före på Bergsåker höll hon riktigt bra i grejerna upploppen ner. Kunde inte avgöra riktigt mot Håkan Skoglund som vann det loppen. Och jag tycker att den här måste i alla fall ha en vettig chans att komma bra till också då hon är startsnabb. Och, ja, en häst i uppåtgående form, det måste man ju absolut beakta. En annan med uppåtgående form tycker jag är 14 Paiola som blir vårt sista streck där. Hon var med på Bergsåker även hon nu senast. Hon var ju bra när hon vann, sluggas över Birom, positiv också som trean näst senast. Och nu i ett lunchdrav på trioloppet så gick hon bra ända in i mål och fick stryk strax före mål av Otello Gel. Nära och kontra. Men hon har i alla fall ett läge för hon är ganska startsnabb och kan komma vettigt till. En vettig platshäst är det definitivt och trion som är lopp 6 är hon ju given på. V65-5, ja, nu har han hittat stilen igen, nummer 3, Bestebo World. Och vi har bilderna på Umeå senast när han tog första årsegern på det här loppet. Han har ju bara startat en gång så det var ju inte så konstigt att det var första årsegern. Men han går riktigt bra. Jag tycker att han avrättar El Sveco som levde på väldigt enkelt sätt. Nu är El Sveco kanske fjärran från det han var. Han har ju tjänat mycket pengar också, men det kändes som den här är riktigt taggad igen nu. Mats Bucht säger att han har bara gått framåt med loppen i kroppen och det känns väl som att man var inne på lite grann och ladda på och eventuellt försöka överta ledningen. Kan väl knappast tänka mig att Face the Evil som är startsnabbare svara ut honom. Men däremot så gick ju Face the Evil ruggigt bra bakom. Face the Evil som 12 år gammal kanske och hittar lite form. Han går bra på vintern. Så utöver de tre som jag har tagit, 3 Vesterbo World och 10 Jasper Lane. Och så 11 Star och Carl Carotto så ska man visa bilder på. Så är Face the Evil absolut fjärde häst för mig. Ja, Star och Carl Carotto, han var ju med i våran V75 guld då på den första tävlingsdagen då i 50 januari. Går väl hyggligt utan att vara riktigt, riktigt tryck i honom. Det känns väl ungefär som Ulfsås Brasse att det är lite problem med brodden. Och därför så tycker man väl att han
Jag kliver ner en klass nu. Han gick ju barfota på Bergsåker senast, men samtidigt så, ja, det är inte samma klös i honom som det var i november. Då tyckte han var oemotståndlig. I sista V65, 6 hästar för bolagssystemet på 360 rader. Observera att det här loppet är voltstart. Jag hade lite halvdålig koll på det också, ända tills travprogrammet kom. Någon lista jag hade så reagerade jag inte lite riktigt. Men första hästen är naturligtvis 10 LSV Skill. Men vi börjar med nummer 1, Prins Kodak, 2 Lönsölds Leffe, som möttes i senaste starten. Det var näst senast för Prins Kodak som var till Gävle i helgen. Men då går ju Lönsölds Leffe riktigt, riktigt bra ute i banan. Men Prins Kodak har grepp 100 kvar och de tar sig inte förbi han. Men Lönsölds Leffe, ja, han berättar bra form på honom enligt Henrik Svensson. Blir bara bättre och bättre. Däremot så var det ju olyckligt med spår 2. Han är lite svår därifrån och det kan lika gärna bli så att han står och stötsar från start. Sen tar jag med nummer 3, Sadar. Sadar som har gått riktigt bra och jämnt och bra. Men det saknar väl ibland den riktiga udden, tycker jag. Han har ju gjort jämna bra löp, men det har varit mycket problem med gaffelbanden för Sadar, så att han är ursäktad. Han har väl varit mycket högre upp i klassen om han fått vara frisk. 4 on road. Ja, precis när vi skulle spela in det här på onsdag mitt på dagen så träffade vi Hasseberg. Han har haft en välbehövlig semester efter en kanonår i fjol som amatör på Bergsåker. Hästen var ju riktigt bra upp i Östersund senast. Fick stryk då av en smygkört som hade rygg på honom. Och, ja, det är bara konstaterat att den hästen är ju riktigt bra som han fick stryk av. Så att on road har väl spår emot sig. Har det varit bil, då har det varit pott. Men han sa att han hade tagit bort en hel del grejer på hästen upp i Östersund senast. Och trampar han iväg, vilket han tror han gör. Han tävlar utan käk nu senast. Då kan han faktiskt bomba till ledningen. Och då blir han svårfångad. 6 Ameroldan Wern var ju med också i det här loppet, som Prins Kodak och Lönsölds Leffe var med. Och kändes väl som att han gav sig lite grann när han fick utvändigt ledaren. Men samtidigt så har han ju varit lite ojämn. Men jag tycker ändå att på voltstart och 6:e spår så ska han med på Robert. 10 LSV Phil. Ja, ruggigt bra på V75 dagen här. Och riktigt, tycker jag, kul för Thomas Larsson. En av våra framgångsmässigt mindre framgångsrika tränare i flera år som har haft ett kanonår 2012 och verkligen hittat rätt både med kallblod och varmblodna sina. Så att det blir intressant och spännande att följa honom. Hoppas att han får in lite hästar, för det är ju det hänger på materialet. Här på Bergsåker så gör han ju ett kanonlopp sista 200 meterna överhuvudtaget hela vägen, men 13,7 den där dagen, det var bra papper. Nu skulle inte han troligtvis tävla med optimal balans. Det är för dessutom för kallt för att köra barfota som Thomas Larsson trodde. Utan det här blir ett litet preparé. Man kör naturligtvis för seger i och med att det är 40 000. Självklart finns ju ingen anledning till annat. Men däremot så var han lite orolig för att det kan bli för många längder fram. Men ja, han hoppas och trodde på hästen i alla fall. Ingen fara med formen. Men han har ju V75-finalen i mitten på februari där som hägrar naturligtvis. Skulle man leta någon stjärnsmäll här också så är det 7 Regala Mok som vann ett lunchdrag på Bergsåker i november. Då var han ju sylvas ut från start, men den gången så var det ju ändå bil. Nu är det voltstart och 7:e spår och jag tror väl inte Robban släpper ledningen med 6 Amiroldan Wern. Knappast i alla fall till 7 Regala Mok och Dick Sjöström som han har haft en del döster med genom åren. Ja, jag tänkte vi skulle titta lite grann. Vi hade ju en programpunkt inför den här V75-dagen på Bergsåker som jag har hört talas om att programmet inte blev utlagt på vår hemsida, men däremot fanns på YouTube. Att vi hade ju lite grann bilder då på en 3 hästar tror jag det var. En av dem Höstved Elding vann ju upp i Östersund i ofattbart låga 2,41, så några hade väl sett honom ändå. Sen de andra 3 som vi hade där har väl inte, eller 2 som har väl, en har väl gjort ett kanonlopp, det var en av Jenny Åsbergs hästar som var hit. Men jag vill ha dem lite och ha lite idéer inför slutet på veckan. I Östersund på torsdag kväll så ska ni titta på i V5-1 nummer 5, Hurricane Ås. Sötte fast 2 gånger på Bergsåker. I bilderna som vi har från Bergsåker senast, då är det Ulf Eriksson som kör honom. Fick en ganska lugn inledning och han kan öppna väldigt bra. Här i det loppet så styrs han invändigt av Ulf Eriksson sista 50. Och ja, det är bara att konstatera, har han fått en lucka så har han varit med i segerstiden där. Och det är klart att det känns väl lite grann speciellt att det kan vara lättare upp Östersund. I lopp 5 på Östersund också så kör Håkan Skoglund 6 Rubinola. Kommer med ganska dålig programrad, men eftersom favoriterna har 9 och 10, 16, 40 och bil. Ja, ska hon vinna ett lopp i Rubinola, då ska det vara det där.
Sen pratade jag med Janne Norberg. Han har Björlisvarten i ett lopp där uppe också inom V5-man. Den har han letat lopp åt ett längre tag. Fredag kväll, då är det andra uttagningen till Parisloppet. Och här måste jag bli lite förvånad. Bara 6 hästar som är med. Och Raggmunken och BV Gulliver är ju med. Men Flex såg ju lysande ut på Bergsåker. Totalt ojobbad än Thomas Larsson, banjobbad alltså. Men han såg ju riktigt fin ut som 4 då. Ja, han kan nog välta hela lasset där. Sen i lördags så var det mycket pilar i tv-studion på kanal 75 sändning där i den sista V75-avdelningen. Det var ju den som Olong vann till glädje för några av mina kamrater i alla fall som lyckas sätta en V7a inlämnad upp i Hede i Härjedalen. Men de hade ju spikat Olong, men om ni tittar på loppet där så var det mycket pilar på Olong och så var det väl ledande häst och så sen så var det Keso som var 2. Men ser ni Kent Åklund i röd direkt där? Ja, han var ju faktiskt en par längder efter de här när han vred hästen i 90 grader ut. Det är Kanon som ska med i V75-finalen och där dugar han väl inte i mitten på februari skulle jag tro. Men han har ett lopp på Bergsåker också nästa fredag. Vi får återkomma till de här bilderna då om när Hans-Erik Norberg tar ut honom. Men ja, han spurtar Sylvast och kanske kan vara en vinnare i lite normalare omgivning. Ja, det var veckans skörd. Hoppas på en trevlig kväll. Och glöm inte bort att titta på arkivet på Bill Djurgötten där. Håller han den där formen, då får de kamma sig på fredag.